En fragg, vi låter honom gå för 1 Fritz Gerald, 2 Mr. Icebo, 3 Brännvin, 4 Ragnar Lothbrok, 5 Kashira, 6 Killer Queen. Där kommer ha en och där går starten och det är en bra start på nummer 1 Fritz Gerald när de går in i första kurvan. Och därför, och det blir trångt så 200 får sig en liten touch där nere så att han kommer loss ordentligt. Det röda täcket, Fritz Gerald, det är en klar ledning på bortre långsidan, fulla nummer 4. Kommer de in här på upploppet. Utgången av sista kurvan, ensam majestätisk ledning. Segen till nummer 1, Fritz Gerald, före nummer 4, Ragnar Lothbrok. Och jag tror att det är nummer 2, Mr. Icebo, att det är de 300 som går vidare till final nere i Borås.